صراحة كومة بظهر من سبوكي. شادين ريتا ريتا يس اتوغن اكسو ده فورت اوه حالي نسيل هني لي بانتا بو مي هري جود صور ميت ايه ده ايه ده اوه اوه Det är så himla kul att spela. Åh, den är efter mig, den är efter mig, den är efter mig! Det är två stycken! Snälla, alltså vi kan inte komma ut ens. Gå till spawn, de kan inte komma in spawn! Ja, alltså jag ska göra det här. Åh, shit, han kommer. Okej, vi måste hitta på en plan. Okej, okay, jag har en plan. Hej där, kom efter mig, hallå, kom efter mig. Ja, jag med. Kolla! Nu när vi går dit, kolla! Då är de borta! Den är där! Linus lockar iväg dem! Okej, Merke, du tog dem hit. Jag springer! Åh, nej, jag dog! Merke, jag dog också! Jag är den enda som tog mig därifrån. Åh, jag hittade en yoghurt! Åh, en till yoghurt! Jag är den enda som verkligen har tagit mig därifrån. Jag tror... Åh, en yoghurt! Jaha, ni gör sådär. Ni gör ju fel. Man ska ju gå iväg så de går. Jag har ju typ hittat alla custards. Men, det är ju inte jag som står och blockerar. Det är en himla Teletubbies. Det är inte du som räddar oss. Nej. Åh, shit, den är efter mig! Den här videon ska jag ta. Jag blir jagad i en mörk tunnel. This is not good, my friend! Ja, den här videon är skitrolig, alltså det enda som händer är att jag märker att jag ska på samma ställe. Jag vet, vad roligt jag har! Jag letar efter custards. Shit, den är efter mig! Shit! Åh, jag hatar skriken! Jag springer in i en mörk tunnel. Ole dole dof, kinke lane kaf, kaffe lane binke bane, ole dole dof. Alltså gud vad jag klatschade det här. Yes, vi vann! Yay! Äntligen. Åh, PewDiePie! Åh, skit är den här. Jag går med Hampus. Va, nej, stick härifrån. Jo, we're splitting up, okej. Okay. Den här är så himla spooky. Just den här mappen. Hur många custards är det? Ah, bara sådär. Åh, den kastade! Du är Linus, jag tror jag har listat ut varför det var så många förra gången. Varför? Vi hade på svåraste... Vi hade 25 custards att hitta då. Och jag tror då är det mer monster. Vi borde köra det sen. Ja, vi gör det. Det är ju skitkul. om ni... Åh, oh, tja! Åh, tja, man! Ni, varför är det här stället hemsökt? Det är inte hemsökt. Monster. Det kommer någon! Shit, han kommer! Jag följer efter honom och... Okej, jag går hit.
varför spelar vi den här? Vilken server är det på? Nummer ett. Hörrni, jag är ensam, jag är rädd. Nej, han... Det är tre stycken som trodde att det var PewDiePie, så de joinat. Nikolas har joinat och sen en annan stubbe, bara för jag ska... Det är stupid alltså. Nej, hello, my name is PewDiePie. Jag följer efter blodet. Varför gav du den namnet PewDiePie? Kolla chatten. Hello, my name is PewDiePie. Hej! Åh nej, fy... Ugly piece of poop. Nikolas, kom nu. Men den jagar ju efter någon. Åh! Yoghurt! Yay! Okej, men det var nog allt för den här videon. Så glöm inte att lämna en tummen upp. Va, sådär lite. Herregud, vad... Ses vi i nästa video. Det var lite video. Jag vet. Men jag vill inte ha så här jättelånga. Ja, okej då, då stänger jag också. Hej då, noobs! We do exactly fine!